Välkomna tillbaka. Folk och försvar fortsätter. Och förra timmen talade vi mycket med ÖB och med den svenska militära ledningen. Men nu så ska vi fortsätta att tala om rymden. För sedan 2020 är rymden en ny domän. Jämte mark, luft, sjö och cyber. Flygvapnet har fått operativa ansvaret för frågorna. Och rent konkret så betyder det att insatschef Mikael Claesson, som nyligen har skrivit boken Vägval tillsammans med Sebulan Kalander, handlar bland annat om kapplöpningen i rymden. Så välkommen Mikael Claesson. Tack så mycket. Ärade åhörare, jag är väldigt tacksam för möjligheten att få komma hit och tala om rymdfrågor. Och jag ska vara tydlig med att redan från början säga att jag har tre budskap med mig. Och det ena, det är precis som Eva säger, att rymden är en fastställd militär domän som hänger samman i ett säkerhetspolitiskt sammanhang, ett strategiskt sammanhang och naturligtvis också ett operativt sammanhang. Det här skapar sårbarheter och hot. Det skapar också möjligheter och vi behöver förhålla oss till båda de delarna. Den andra punkten, det andra budskapet, är att Sverige, tack vare den kunskap, den infrastruktur och organisationer som vi förfogar över, har särskilt goda förutsättningar att vara, även som liten eller medelstor nation, en aktör i rymddomänen. Och den tredje punkten är att Försvarsmakten väntar sig inte i form, utan vi skjuter fart och satsar på att bli bättre, kunnigare och en aktör i rymddomänen. Jag vill också förutom de tre punkterna nämna att jag är inte här som rymdexpert per se. Det finns andra som kommer efter mig som bättre passar in på den beskrivningen. Men jag är insatschef och därmed operativt ansvarig i Försvarsmakten. Och jag behöver förstås förhålla mig till samtliga domäner, varav rymddomänen som sagt är en fastställd. Rymden som fenomen har ju på något sätt alltid fascinerat människan. Sen begynnelsen, sen tidernas begynnelse. Både praktiskt och andligt, och när det gäller de praktiska delarna så har det många gånger handlat om att kunna navigera efter stjärnor, att kunna ta sig fram och utforska jorden och alla dess möjligheter. Rymden ger ju perspektiv på ett sätt som många andra miljöer inte gör. Det vill säga att i takt med att människan upptäckte att jorden faktiskt var rund så kommer man ju också att konfronteras med det faktum att jordkrökningen gör att både optiska och traditionella sensorer på olika sätt inte ger kanske den upplösning och den överblick som man helst önskar sig. Tar vi ett ordentligt tidsskutt fram till tiden för och strax efter andra världskriget så ser vi en utveckling som följer av Tysklands utveckling av det som blev grunden till ballistiska missiler. Hur kärnvapenhoten växer fram både i Sovjetunionen och USA, stödda på interkontinentala ballistiska missiler och efterhand också satelliter gjorda av människan. Det här skapar i sin tur behov av övervakning, att övervaka varandra och att kunna förvarna och ge förvarning. Det skapar också behov av att kunna kommunicera globalt och så vidare. Ett behov av balans, minst sagt. När det gäller regleringar så finns det säkert de som säger emot mig, men jag påstår ändå att antalet traktatsbundna regleringar kopplat till rymden är ganska få till antalet och i någon mening ganska svaga. Och vi har ju nationellt också en rymdlag som är kanske lite utdaterad, men där det finns förslag på bordet om en ny och utvecklad sådan. Rymden nyttjas ju för att kunna kommunicera, för att navigera, för att positionsbestämma och till och med hantera frågor så vardagliga som väder och väderprognoser. Mycket av detta är ju så kallat dual use. Det vill säga att det är svårt många gånger att skilja mellan militära och civila funktionaliteter i de komponenter som ingår i den infrastruktur som finns i rymden. Och därmed så tror jag att man kan säga att rymddomänen är redan militariserad. Och jag vet att det finns många som vill annat och vill tro annat. Men jag påstår att rymden är redan militariserad. Tar man positionsbestämning och den typen av aktiviteter. Så allt ifrån det att jag och Eva hittar rätt med våra bilar. Till att en kryssningsmissil också träffar sitt mål. Hänger ihop med positionsbestämning som bygger på rymdbaserade förmågor.
Aktörerna, ja det är naturligtvis de kända. USA, Kina, Ryssland, Frankrike och en lång rad andra länder som nu ger sig in i rymddomänen. Men det finns i parallellitet med teknikutvecklingen också en trend att vi ser fler både statliga och icke-statliga aktörer som etablerar sig i rymddomänen. I samverkan eller så att säga som enskilda aktörer. Rymden uppfattas som tillgänglig och som jag sa tidigare ganska svagt reglerad. Tittar vi på utveckling kring ett antal grundläggande förmågor och beroenden så skapar ju precis just den här typen av rymdförmågor som jag nämnde tidigare ett antal sårbarheter men också möjligheter. Jag nämnde teknikutvecklingen och då tänker jag kanske framför allt på miniatyrisering. Miniatyrisering av komponenter som innebär att kostnaden för att skicka upp till exempel satellit i omloppsbana minskar ganska dramatiskt. Och därmed också öka tillgängligheten för både statliga och icke-statliga aktörer att använda rymden för sina ändamål. Artificiell intelligens, understött av maskininlärning. Allting i konceptet av det som brukar kallas för fjärde industriella revolutionen och som brukar beskrivas med system av system. Hur teknikutvecklingens olika komponenter byggs samman till en sammanhållen förmåga och som understöd av komponenter i rymden ger nya möjligheter. När det gäller Sverige så både det geografiska läget, den kunskapsbas vi har inom akademi och inom näringsliv, de förutsättningar som finns genom statliga aktörer som allt ifrån Rymdstyrelsen till det faktum att vi har ett statligt ägt rymdbolag, SSC, gör att aktiebolaget Sverige har, som jag sa tidigare, en väldigt stark position. Och tar jag då steget över till Försvarsmakten, så som jag hävdade så sitter vi inte på händerna utan tittar vi bakåt så har vi ungefär minst 20 år av forskning och teknikutveckling på rymdområdet. Men naturligtvis är det också så att vi måste erkänna att den försvarspolitiska inriktning vi har levt med under den era där vi i huvudsak ägnar oss åt internationell krishantering har naturligtvis satt en viss prägel på en del av den processen. Men nu skjuter vi fart. Vi har ett nytt försvarsbeslut sedan förra året. Vi har en strategisk inriktning som pekar ut riktningen också vad det gäller rymddomänen. Och precis som nämndes tidigare att det taktiska ansvaret ligger på flygvapnet att stödja mig och andra chefer i Försvarsmakten med utvecklingen. Att integrera rymddomänen med de övriga domänerna. Att utveckla vad som skulle kunna kalla tankar kring oberoende förmågor. Och naturligtvis också utveckla formerna för internationellt samarbete inom rymddomänen. Vi arbetar fokuserat med att ta fram förutsättningarna för att etablera en rymdlägesbild. Alltså ha koll på vad som finns i rymden och hur det påverkar oss på marken och i andra domäner. Att arbeta med demonstratorer för att förfina våra planer. För att också hjälpa oss att utveckla egna system och naturligtvis, vilket är helt avgörande, att bygga kompetens och bygga kompetens över tiden. För att sluta där jag började så konstaterar jag att rymden, fastställd militär domän, vi måste förhålla oss till detta och arbeta vidare i den inriktning som jag har sagt. Det ingår i en helhet med både hot och möjligheter. Sverige har särskilt goda förutsättningar. Vi har goda utgångspunkter, kunskap. Statligt engagemang, infrastruktur och så vidare. Och sist men inte minst, Försvarsmakten sitter inte på händerna. Vi väntar oss inte i form. Vi sätter fart i utvecklingen. Tack. Tack, Mikael Claesson. Vad jag förstår så är just rymdområdet uppdelat på 5 olika departement. Flera olika intressenter, flera olika myndigheter och nu gäller det att få ihop det här. Hur splittrat är det och vem har till uppgift att få ihop det? Ja, ytterst är det ju regeringen som har till uppgift att fördela ansvaren på sagda myndigheter på ett sätt som gör att det finns ett sammanhang och en riktning. Regeringen har ju sedan ett antal år tillbaka en rymdstrategi som jag med mina utgångspunkter tycker är riktigt bra. Den tar också hand om det som ligger inom mina intresseområden, nämligen säkerhets- och försvarspolitiska aspekter på ett sätt som sen då ska omsättas på myndighetsnivå. Så att grunden finns och är det så att någon av myndigheterna behöver ytterligare styrning så
då är det regeringen som måste ta det ansvaret. Men är det ett bekymmer att det har varit så många silos, eller fortfarande är så många silos vad det gäller den här hanteringen? Det är väl en del av, ska vi säga, den svenska modellen, att det finns ett antal utmaningar kanske med tolkningar och samordningsfrågor. Jag vill inte säga att det är ett problem per se. Jag har inte upplevt det så hittills, men å andra sidan har ju då fokus på de här frågorna inte riktigt varit så starkt som det faktiskt är nu sedan en tid tillbaka. Så att det återstår väl också att se. Esrange har, vad jag förstår, ett unikt gott läge. Så nära Nordpolen, så nära jordaxeln och i ödemark som krävs för att kunna skjuta upp satelliter. Använder vi det fullt ut? Jag tänker nu på Norge som ju också bygger upp en satellitverksamhet på Andøya och gör det med stor energi. Ja, min högst personliga uppfattning är ju att vi kan använda Esrange mer. Och inte minst med koppling till vad jag sa som en del av Försvarsmaktens ambitioner, nämligen att kunna gå mot att skapa så att säga visst oberoende i en del funktioner. Som naturligtvis också då kopplat tillbaka till vilken infrastruktur vi kan använda för att både bibehålla och skapa det oberoendet. Där Esrange tror jag spelar en helt avgörande roll. Så att det ska inte ses som någon direkt motsats till att vi söker och hittar internationella samarbeten, till exempel med Norge. Mm. Utan jag gör bedömningen att rymddomänen är så väsentlig och så viktig och kommer ha så starkt fokus. Så det finns nog arbete för både Norge och Sverige inom det här området. Mm. Internationella samarbeten talar du om. Det handlar ju också om mycket kommersiella samarbeten. Och en av dem som är i intimt samarbete på Esrange, det är ju Kina. Mm. Är det ett problem? Vi vet ju mycket väl, så att säga, från en del andra områden. Det som har varit mest aktuellt är ju naturligtvis 5G-området. Där det finns en problembild, så att säga, då, säkerhetsmässigt kopplat till hur den kinesiska staten fungerar i relation till sitt näringsliv. Så ja, det är ett potentiellt problem. Det finns sätt att kompartimentalisera verksamhet och hitta lösningar som kommersiellt fungerar och så vidare. Men det måste också finnas klara och tydliga gränser för hur försvarsrelaterad verksamhet och naturligtvis utländska kunder eller aktörer släpps in. Går det att göra den typen av uppdelning? Det gör jag nog den försiktiga bedömningen att det går. Tack, Mikael Claesson. Tack så mycket.